Jag stänger 18 minuter över 8 och jag tar 5 minuter för mig att bli klar. Jo, fast vem ser bäst ut? Du eller jag? Och vem beter sig mest som ett barn? Du eller jag? Man säger inte att den man är med är ful. Nej, det sa jag inte. Du brukar alltid säga att jag är finast. Ja. Och du brukar säga att jag är finare vet än dig. Vad det ser ut. Du har alltid ljugit. Vet du vad det ser ut som just nu? Så att du är den här typiska fjortisfina som hade för några år sedan. Så här, när man la ner det här och så är det så här, står det upp här bakom. Partille. Partille Johnny. Det här är Partille Johnny. Vänta. Jag är Partille Christian. Du hjälper mig upp. Jag du som satt där. Ja, men jag vill inte. Så då ska jag ta en switch. Nej, jag har inte att spela längre. Eller? Nej, fan. Jag måste fan köpa ett nytt spel. Say my name. Jag har inte berättat någonting. Nej, vad schysst. Så nu kan du hålla i kameran? Jag vill inte, jag kan inte. Jag orkar inte. Men alltså, kan du hålla i kameran? Jag kan inte, jag orkar inte. Nej. Jag har försökt fixa mitt hår och då har mina armmuskler tagit slut. Ja, du vet vad, då vet jag en som måste gå på gym och börja träna. Var ska vi nu då? Vi ska ta sig till en kvinnlig läkare. Right. Just det, vi ska till gynekologen. Ja. Shit alltså. Om man säger att det är en manlig gynekolog. Alltså det är så jävla weird alltså. Va? Är det bra? Det är bra, vänta. Får jag ta bort det här? Vi ska till Västerås och gå till läkaren. Och äta på hot spicy lunch. Spicy hot. Spicy hot lunch. Ja. Det tycker jag skulle bli väldigt bra. Det vet du ju, du har aldrig ätit det. Fast är det bara varma saker? Ja. Ja, vad sjukt. Vi kan stå. Nej, jag vill sitta. Jävlar, dina benmuskler. Där vill du sitta. Så nej, men. Stå. Finns två platser? Nej. Vi tjejer hatar idrott på grund av er killar. För att vi var... Så jävla så här... Vi är bäst. Och ska vara så jävla så här drygt. Ja, jo, men det är därför alla tjejer hatar idrott. Ja. På grund av er killar. Ja, på grund av er killar. Jo, men när jag ser tillbaka på det, då önskar jag att jag hade varit mer... Precis, jag var så jävla typ ville vinna. Nu önskar jag att jag använde liksom mycket mer av min så här... Sociala förmåga. Peppa folk typ. Alltså att så här bara, men typ... Fan vad bra, Anna, snyggt. Jobbat. Vi har kämpat, vi vann ju. Man tog mer på lek, men man ändå gav allt. Ganska. Ja, det vill man verkligen. Fast det körde vi aldrig tjejerna mot killarna. För ni är sämst. Jag skojade vart fett. Nej, vi körde aldrig tjejerna mot killarna. För att det går, det blir ojämnt. Fast ibland minns jag, vi hade väldigt duktiga tjejer i vårt, så vi fick ibland pisk. Jag hoppas jag. Spicy hot eller Alicia? Spicy hot. Skoja bara. Alicia! Det hoppas jag. Alicia kommer inte sitta i oss. Nej, men om hon gör det. Ja. Nu är vi på tåget. Nu är vi på tåget och nu är det babe och babe time. Nu är det babe och babe time. Vi har köpt... Melon crush. Crush. Det här är också någonting som jag skulle kunna tänka mig på sådana. Ja men gud ja, alltså, det här. Just meloncrush också. Kan du öppna? Alltså den här är den godaste någon ever. Jag någonsin har smakat. Alltså det är verkligen det, ja. Det bästa jag varit med om. Och det vet jag att alla andra tycker också. Nu är
är vi i Västerås. Jag är lite trött, babe. Babe, tog du med dig din laddare? Jag tog aldrig ut min laddare, så ja. Stelt. Nu väntar vi på läkaren. Sen ska vi äta hot and spicy. Inte hot and spicy, spicy hot. Boom. Tom. Ja, de här tre blir det till min idé. Fina, va? Ja. Kan vi byta ut de vita mot de här? Nej. Men babe. Men vad vill du ha beige? För beige, jag har underkläder som passar till beige. Och beige passar till allt. Mm, nej. Han bara lämnar mig. Alltså så jävla dryg ska han vara också. Fan vad dryg. Så dryg. Nej men sluta nu. Det var kul. Det var kul. Behöver babe köpa någonting? Nej. Nej. Vem vet. Alltså vi är inte sådana som tycker om att shoppa. Okej, jo det gör vi. Det är men vi shoppar inte så ofta. Men för att vi är ansvarsfulla individer som typ inser att... Oj, medvetna. Man, bara för att man går förbi affärer ska man inte shoppa. Här vill babe vara. Såklart. Såklart. Köp en MacBook. Det är sån här babe. Jag vill ha en sån. Kan du köpa en sån till mig? Det här vill jag ha som en jobbdator. Ska vi gå till Glitter och titta på kanske en sån här? Alltså helst inte, men... Fint att leta efter en förlov. Ni ser inte mig. Nej. Jo, kom nu. Nu ska Christian förlova till mig. Hörrni, ni får vara med. Okay. I hennes drömma, ja. Fast det här är inga förlovningsringar. Det är nästan som det där som jag hade fått. Men vänta. Det är ju billiga saker. Det här har man ju nästan råd med. Okej, det här börjar bli dyrt. Den! Ska du ha den? Fast lite smalare runt omkring. Alltså, den kostar 94 000 och du vill ha någonting annat. Så du skulle försöka bli besviken med det? Nej, jag skulle inte bli besviken. Men sen skulle jag... Den där! Den för 17. 23. Vilken då? 23 000. Den var en stor. Ja. Den var jättetjock. Jo, men den är glittrig runt om ändå. Den skulle jag i och för sig ha råd med. Ja. Lyfter du mig? Mm. Ja, nu är vi förlovade. Rubrik, vi förlovar oss. Eller hur? Varför ska jag komma när du som vill komma till mig? Spring då! Spring då! Du vill inte. Spring då! Spring! Spring då! Men spring då! Kom! Vi möts halvvägs. Ja. Får jag gärna en bild på dig? Ja, men såklart. Jag skojar, drev ju bara, men du fattar det, va? Nej, det gör inte. Men du fattar att jag driver. Men du, nej, snälla. Nej, snälla. Vi kommer ändå ta... Vi får inte ha. Vad gullig han var. Ja. Vad driv du var. Jag skämtar ju. Jag vet. Vad fan, jag fattar såhär. Det är klart jag måste få skoja med folk. Ja, men du måste driva. Var lite dryg. Mm. Har du varit på gympa idag? Eller skippar du gympan? Nej, du var på gympan. Ja, vad kul. Det var fint, eller? Men grejen är att jag hade inte tänkt att det skulle vara så här långt. Vi har ätit upp det, för du som sa det var... Ja, vi ska äta nu. Vilken fin luva du har, Alicia. Du är så fin och gosig. Har du nya skor också? Gud, vilka fina skor du har. Så här är det. Till alla er som bor i Stockholm. Hej, hej. Nej, du skojar med mig. Nej, den filmar ju fortfarande. Tack så mycket. Så det är som det är bara. Nu säger inte jag behöver vara i displayen. Men behöver finns. För jag har tappat kameran. Alisa, vad tycker du? Mm. Jag filmade när jag tappade den. Det var riktigt nice. Förlåt. Jag har sån ångest. Det där förstörde hela min dag. Ja. För 5 år sedan var jag också sådär. Sen insåg jag bara att allt som går att köpa kan man köpa tillbaka. Om du som har så mycket rutin, du vet att det här är det minsta, det minst allvarliga som kan hända i livet. Hur många gånger han tappar sin telefon?
Ja, men hans telefon går att köpa. Men Anna, det här går att fixa. Jag lovar dig. Det går. Om vi skickar till Länsförsäkringen, då skriver jag så här, den här finns inte längre. Så att skicka den på rep, då kommer de att laga den. De kan inte ge mig pengar. Jag kommer säga nej. Eller jag hoppas det i alla fall. Anna, i allra värsta fall, om den här har gått sönder och vi får pengar, då köper vi bara en ny kamera. Sony har släppt en ny vloggkamera som är svinbra. Men du kan be om förlåtelse till kameran. Förlåt, ja. Kameran. Ja. Jag älskar dig. Ja. Förlåt. Tycker du synd om kameran, Alicia? Kolla, den är trassig. Den har ont. Ja, nu när Anna har så delikat drämt den här i backen. Tjena, tjena, så funderar vi på en ny. Du, förresten, de gör inte de här Canon Legre. Vet du någonting om dem? De här längre. Ja, de har ett De är helt, ingen tillväxt inte alls. För sen är det dragen i backen så displayen är på här. Du vet, jag har kollat överallt. Det finns ju fan inte alls. Och de har bara utgått alltså, sortiment. De har bara slopat det helt. Ersatt med G7X eller? Typ. Nästan så. Ja. Jo, fast alltså är inte den här. För den här kunde du vika upp. Den här kunde du vika upp displayen med. 7000. Ja, den här kan man också vika upp displayen. Nej, det är inte det. Det är Panasonic. Nej, vi ska inte ha någon av Panasonic. Men du, det är ju lugnt, Anna. Vadå? Ja, men det är toklugnt. Om inte den här går att repa, köper ju den här. Men jag tycker inte den, alltså så här, det här, varför man älskar den, det är för den har så himla fish eye. Jo, men det kan du nog ställa in på den här. Du ser, det är 100 mm. Det är aslugnt ju. En kamera är förstörd, men nu har jag och Anna köpt ett nytt objektiv som vi filmar. Vi filmar ju med den här kameran när vi kör alla våra videor. Ska vi hitta eller? Alicia avbryter dig. Ska vi hitta? Nej, vi ska hit. Men nu ska vi alltså... Har vi köpt ett nytt objektiv, så ikväll ska vi filma med ett fast 24 med 2,8 i ljusstyrka. Hopp, hopp. Så här kommer det bli bra. 20%, då blir det 805. Vad är det för typ av hastskor som du ska ha? Har du en liten klack? Jag vill ha skinn så att det inte alltså, blir blött. Vad säger mamma? Det är 700. Var har Anna fått sin shoppingnjutning ifrån? Inte dig, nej. Jättesnygga, Anna. Det är så här mocka. Ja, men fast det kommer bli blött. Men du skyddar dem med sån här impregnering. Alltså mocka imitation. Skulle du hellre vilja ha skinnimitation? Gammal Amazon. Jag tycker det är snyggare med mocka imitation. Jag tycker det är finare med mocka imitation. Men jag vet att det kanske är bättre med skinnimitation. Ratti bakelit. Vi har ju en blöt jävla höst. California beat. Äkta med skinnimitation. Så är det här som gör dem så snygga. Ja. Så här ser de så lite klumpigare ut från den här tjocka. Man ska gå och köpa ett par skor med Bubba. Då blir det rätt en väska till för Bubba. Faktiskt, Anna, inte för den. Jag tycker inte den där väskan var snygg. Tycker du inte? Men, ursäkta. Den där bruna var dock fina. Tycker du inte att det Nej. Nej, okej, då köper jag inte. Jag köpte om då. Men köp dem då, varför vill du inte köpa dem? Tycker du de är dyr? Mamma står med sån här ansiktet så här, köp dem inte. Ska du testa dem? Jag vet hur de, om de blir jobbiga att gå. Ja, ah, okej. Okay. En annan, nej, de blir lite jobbiga. Jag lovar. Vill du då? De här var skitcoola. De är nästan bara kika. Inte här. Vad har du, vad använder du för skor nu då? Men vad har du tänkt använda annars liksom? Hur panik är det? Adidas. Ja, de är för sig fina. Är inte det höstskor? Kan man ha dem där som höststövlar? Nej. Ja, de är jättetråkiga. Nej, det här kan vi inte ha som höststövlar. Det här tänker jag mer fest. Skittråkiga, mamma, kom igen nu. Step your game. Så att det blev istället för att köpa något som du behövde så gick du på något som är roligare, eller? Ja. Lite litet här. De här tyckte jag dock om. Men de här ska jag köpa. Det finns ett par för 1600. Alicia, vart är min sko? Så Anna bestämmer. Så det kan jag säga, det är ganska vanligt i vår familj. Nej, alltså så här, jag är inte i så stort behov. Jag var mer sugen på det. Känns det dig? För några sekunder sedan så var det så här, jag måste verkligen ha några hastskor. Vad säger ni om mig? Se på er, ni pratar om mig. Du var rolig. Alicia, då får inte vara med. Ja, nu är vi här igen. Den här är fin. Den för 40?
Nej, den för 11. Jaha. Jag tror jag inte kompis. Men den för 40 är också fin. Men du, Anna, får jag fråga på. Den för 11, den ser större ut än den för 40. Varför är den? För att det är inte lika mycket karatdiamant. Ja, ah, just det. Den där. Men den bra 54, den är fin. 54. Ja, den är fin. Den vill jag ha. Allt mellan sånt här, då går Anna runt och säger, nej men Christian, du behöver inte köpa en dyring till mig. Förstår du nu när hon, Anna och en... Nej, okej. Okay. Nej. Det stod ju i skiten. Oj, det såg jag inte. Okej. Okay. Nu är vi hemma här, jag och babe. Alltså, och... vi har ju varit hemma jättelänge. Ja, men vi glömde bort. Och vi har spelat in nya PO-avsnitt. Och ja, vi har ätit. Och vi är helt slut. Och vi har svarat på mail. Och vi har gjort lite grejer. Ja. Och nu är det så här, vi ska avsluta den här vloggen nu. Och det är lite som så att jag faktiskt stod ju sönder ändå kameran på ett sätt och vis. Ja, så att den här kamerans display, vi ser inte vad vi filmar. Så Nej. Vi vet inte hur det här ser ut. Det är därför... Och då är det inte lika roligt heller att vlogga när man Nej. Inte vet vad det är man vloggar. Vi kommer försöka reparera den här kameran. Eller köpa en ny så fort som möjligt. Ja, för att det här är en sån här Canon Legria Mini X, så att de finns inte. Så att det vill säga att... Om den här pajar så får vi köpa en annan av de nya vloggkamerorna som är på ett lite annat sätt. Men ja, så får det bli. Men han också en sån. Så vi vill bara säga det. Tack för att ni har tittat. Tack och tack för att ni finns. Tack för att ni är så söta och snälla och roliga och underbara. We love you! We love you, och glöm inte att titta i subscribe-button. Boink. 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 Boing. Det är så sött när du säger boing. Mm. Bra, ni är kvar. Hej då på er. Hej då, puss och kram. Vi ses i ett annat avsnitt. Hej då.